litet och det var betong. Alltså de hade ju bättre dit än liksom Alice. Det var när jag var i Sydafrika, då var det inte... Ja, då hade de, den gameparken vi var, då hade de inte elefanter. Det var för farligt. Nosöringar som var framme så här. Och den här pappan som var framme. De kom ut. Han är asförbannad. Liksom. Och jag sitter här i öppen tid. Men vet, där det går ner så här vid ben, så hade han stångat in här så att han liksom hunnit hoppa till. Hon ville inte. Ja, men nu ville hon. Nu var hon lite lekfull i alla fall. Först var hon så här bara, nej, lägg av. Inte skälla, Alice. Shh. Nej. Ropa på Alfred. Hon skickar dubbla signaler hela tiden, Alice. Det är nej och okej. Alfred, låt dem bara. Ja, låt dem leka. Shh. Alice!